Hey! Cigarro! Också ölo! Ska jag göra en naken video? Varför? Jag kunde inte vänta till nyår så jag tar den jäveln nu. Du, vad fin den här. Bara inte får röka i halsen så. You call me boy? I'm in the army with do I walk? You want to be a fucking pirate, worm? You want that, do you?